Finansinspektionen har beslutat stänga växlingskontorskedjan Exchange Finance. Och det här sker samtidigt som vi väntar på dom i den uppmärksammade Panaxia-härvan. Och i den internationella bankvärlden så diskuterar man den virtuella valutan Bitcoin väldigt intensivt just nu. Och det här ska vi prata om i den här upplagan av Studio 12. Kontanter, digital betalning, pengatvätt och vad det kanske ytterst handlar om, den personliga friheten. Jag har tre gäster med mig som ska behandla ämnet idag. Det är Jan Tibbling, chefsåklagare i Ekobrottsmyndigheten. Välkommen. Tack. Carolina Palutko-Macchius, reporter här på EFN. Och du har tidigare jobbat på Finansinspektionen. Kan de här frågorna. Martin Enlund, valutastrateg på Handelsbanken. Tackar. Ja, vi börjar med Exchange Finance. Nyheten att Finansinspektionen stänger bankkontoren slog ner som en bomb i finansvärlden. Finansinspektionen har stängt växlingskontorskedjan Exchange. Enligt Finansinspektionen har inte Exchange haft tillräcklig koll på hanteringen för att förhindra penningtvätt och terroristfinansiering. Man har inte ens haft de här mest basala kontrollerna samtidigt som man då har hållit på med en verksamhet som är en högriskverksamhet eftersom det är en kontantintensiv verksamhet för just den här typen av problematik. Och sen har man genomfört en mängd transaktioner som man själv har ansett vara misstänksamma. Och det får man inte göra. Exchange har förutom valutaväxling och inlösen av postväxlar och hantering av dagskassor även sparkonton och utlåning. Enligt den senaste årsredovisningen som är från 2012 har bolaget en inlåning på 0,5 miljard kronor. Exakt hur stor inlåningen är idag vill Finansinspektionen inte säga och hos Exchange har ingen kunnat svara på frågan. Men sannolikt kommer kunder förlora pengar. Finansinspektionen inledde sin utredning förra våren. I samma veva fick Forex Bank sin andra varning och böter på 50 miljoner kronor men fick alltså behålla tillståndet. Hade Forex Bank förlorat sitt tillstånd hade den svenska marknaden förlorat båda sina fristående aktörer för valutaväxling. En annan härva som aktualiserar diskussionen kring kontanter och kontanthantering är konkursen i Panaxia, tidigare Sveriges tredje största säkerhetsföretag. Är det dags att slopa kontanter helt? Kan virtuella valutor som Bitcoin vara lösningen? Eller är det tvärtom svårreglerade nätvalutor som leder till ännu mera problem? Carolina, om vi börjar med det som har hänt här. Vad är det Exchange har gjort eller inte gjort? Ja, om man börjar titta på så finns det då en ny penningtvättslagstiftning sedan 2009. Och den är ju betydligt mer omfattande än den förra. Och det betyder att den baserar sig mer på risk medan den förra baserar sig mer på regler. Mm. Och enkelt uttryckt så ska man som bolag helt enkelt börja med att kartlägga sin verksamhet. Man måste kunna identifiera sina risker. Man måste kunna mäta sina risker, sätta upp rutiner, processer. Man måste kunna kontrollera att de här följs och så vidare. Man ska ha väldigt god kundkännedom helt enkelt. Och då räcker det inte bara med att kolla ID-kortet utan man ska kunna affärsverksamheten, vem är huvudman och så vidare och så vidare. Och de pratade, det var ju ganska drastiska ordalag på presskonferensen, de pratade om terrorverksamhet. Ja, alltså det finns ju någonting som heter terroristfinansiering då inom den här penningtvättslagstiftningen och det är ju nytt då från 2009. Mm. Och där har man ju då sagt att vissa politiskt utsatta personer, känsligt politiskt utsatta personer är hög risk. Mm. Och man måste också ha koll helt enkelt på penningströmmarna, varifrån kommer kontanterna. Man måste ha underlag, man måste ha dokumentation och där har man ju brustit då enligt Finansinspektionen. Men nu ska man ju också komma ihåg att Exchange har ju också överklagat. Ja. Om vi då ska spekulera lite grann. Är det en slump att det är just de här växlingskontorerna som Finansinspektionen tittar på? Jobbar de i någon slags gråzon? Ja, alltså om det bara är växlingskontor. Nu hade ju Exchange varit ett kreditmarknadsbolag. De hade ju också tillståndspliktig verksamhet så att säga för in- och utlåning. När det är vanliga bara växlingskontor så att säga, de har ju inte tillståndspliktig verksamhet så att säga, utan de är bara registrerade hos Finansinspektionen, men de måste också följa penningtvättslagstiftningen. Och då återigen gäller det ju att man har de här processerna, rutinerna, att man kan mäta sin risk och identifiera sin risk.
Och har man en högriskprofil så att säga på sin verksamhet, då måste man också ta in mycket mer information kring sin kund. Jan, du som jobbar på Ekobrottsmyndigheten, det här med svart marknad, vad är det egentligen? Hur stort är det problemet? Alltså, Skatteverket säger att skattefelet är 133 miljarder. Mm. Så det skulle kunna vara ett mått. Och vi ser att den är stor helt enkelt. Mm. Har det ökat det eller minskat det? Det ökar, ja, skulle jag säga. Det, ja, ökar. Alltså själva problemet, alltså, eller marknaden? Alltså, vi ser ju inte det som Skatteverket ser exakt. Utan, nej, vi får ju anmäla från Skatteverket. Men som vi ser det så ökar det. Men framförallt den flyttar sig. Den, och man anpassar sig efter de åtgärder som myndigheter vidtar. Och kontrollfunktioner och lagstiftningsändringar. Men det där är relativt... Ja, det beror lite på. Men den, jag skulle säga att den ökar som vi ser det. Men jag tror att om man skulle prata med Skatteverket så skulle de nog säga att de ändå ser en... Även om de inte kan sätta en exakt siffra så ser de en minskande... Någon typ form... Det sjunker helt enkelt. För att vi har haft en del regeländringar sedan den senaste mätningen som du pratar om då, som var 2008. Mm. Och det är ju till exempel då personalliggare inom hotell- och restaurangbranschen. Du har ju den här kassaregistreringslagstiftningen. Det vill säga att man har låsta kassor, man måste lämna kvitton. Och sen 1 januari i år så kommer ju även den här tillfälliga handeln också omfattas av det här med att man måste lämna ut kvitton. Och det är ju torghandel och blomsterhandel. Och men när man pratar om svarta marknaden så kan det vara lite förvirrat. För man pratar om olika saker. Här pratar du om torghandlare. Finansinspektionen pratar om terrorverksamhet. Det verkar som att det är ett begrepp som spänner väldigt vitt i området. Och jag kan tänka mig att det kanske finns tre områden då som man diskuterar. Dels är det här när jag köper tjänster av min granne och betalar honom eller henne svart. Sen har vi det här då när man försöker fly från att betala skatt. Och sen så det här andra, den stora, som den internationell brottslighet som finansierar liksom sin verksamhet med det här. Mm. Vilket är det största problemet, Jan? Alltså, vi ser ju svart arbetskraft som en av de stora. Och dessutom naturligtvis alla typer av undandragande av skatt. Och jag vill bara tillägga det du sa tidigare här. Att det är ju paradoxalt så, nog så att när det ökar... brottsanmälningen ökar när kontrollen också ökar. Va? Så att vi ser ju liksom tvärtom mot Skatteverket, kan man säga. Okay. Men jag då som privatperson, jag sålde en bil. Killen jag sålde den till trodde han skulle pruta. Så han hade en postväxel på ett lägre belopp än vad jag begärde. Men jag vägrade pruta så jag fick, tror jag, 8000 kronor kontant. Går till banken, ska sätta in dem och får frågan direkt. Och då undrar man hur funkar det för de här som liksom tvättar stora summor pengar? Hur klarar de det? De går till ett växlingskontor, eller? Ja, så penningtvätt är ju rätt komplext faktiskt. Vad det handlar om är att man har fått pengar som på något sätt vill göra vita. Det är ju liksom den processen. Mm. Och för ett av de gränssnitten kan man säga, det är ju när man har kontanter och vill få in dem i systemet. Mm. Och då kan man göra det via banker, men det är klart att bankerna är väldigt duktiga på det. Jag tror att varför man ger sig på, om man säger så, titta på växlingskontor är att just de används inte det här, men det finns andra såna aktörer, va, där man inte har följt reglerna lika noga. Men man kan ju säga generellt sett att det kan gå till på många olika sätt. Och det är klart de här nya valutorna som virtuella används också i viss utsträckning, tror vi. Det är vi inte riktigt säkra på exakt i vilken utsträckning naturligtvis. Men jag tror att också när du ska så att säga sätta in kontanter, för det är ju kontanthanteringen vi pratar om hela tiden, så om det bara är ett växlingskontor, då har du ju inte, då har du inte tillstånd att egentligen föra in, alltså du kan inte föra in pengarna via bankkonton. Då behöver du ett tillstånd, ett betaltjänsttillstånd, så att säga. Då är du inne i betalsystemet. Men om man ska spekulera lite utan att nämna någon namn, kan det vara så att för de här bankerna som inte tillhör de stora bankerna men ändå jobbar i den verksamheten, att det är lite av affärsidén att det inte ska vara så kontrollerat? Ja, fast även de små växlingskontoren som inte behöver tillstånd, varken att, så att säga, där deras verksamhet ska helt enkelt gå ut på att du får in kontanter och du växlar mot andra kontanter. Du får aldrig föra det över så att säga bankkonto. De omfattas ju också av den här penningtvättslagstiftningen. Så att kontrollen eller reglerna är lika hårda så att säga för dem egentligen. Jo, men ändå är det ju de som Finansinspektionen är på. Jag menar, det är inte de stora bankerna som får stänga. Jo, det är tyvärr många saker som inte är tillåtna som ändå sker så att säga. Så att det är ju liksom, det här är lite naivt att det finns regler och därför finns det inget problem. Utan det finns ju regler för att det finns ett problem. Och ett än större problem är att man bryter mot reglerna. Exakt, jag tror också det att om man skulle följa reglerna by the book så tror jag att det är ganska svårt att föra in
kontanter. Problemet är när man inte... Det finns ett annat problem att säga. Att man faktiskt anmäler att den här transaktionen är misstänkt. Det innebär inte att det är ett brott. Nej. Utan det är misstanken som skickas någonstans till finanspolisen till exempel. Eller att det skickas dit. Ja. Och sen, vad finns det för brott i detta? Det är inte säkert att man kan hitta något brott. Nej. För de penningtvättsregler vi har i Sverige idag, det kommer nya snart, är inte helt optimala, om jag tycker så. Det måste finnas ett så kallat förbrott. Och där brister det ofta. Det är bara att det har kommit in pengar, ja. Än sen då. Och sen finns det andra sådana här aktörer som är liksom en aktör under, kan man säga, växlingskontor. Det är alltså tobakister som har en valutaöverföringsmöjlighet. Ja, just det. Och frågan hur de tillämpar reglerna. Det är ju mer oklart. Om vi ska titta framåt då. Kontanthantering är ju ett problem. Ändå så spådomarna om att kontanterna försvinner verkar ju komma på skam. Det verkar som folk vill ha kontanter. Det finns ett alternativ och det är den virtuella valutan Bitcoin. Martin, vad är det? Hur funkar det och hur blir det? En gigantisk fråga. Men det är ett väldigt fiffigt och teknologiskt ganska avancerat sätt att mestadels föra över pengar mellan varandra utan att det finns några som helst mellanhänder. Mm. Och det är klart att det är ju ett hot mot den reglering som man vill rulla fram från myndigheternas sida. Där man gärna vill se vem som handlar med vem, var pengarna kommer från och varför. Men vad är poängen om vi bortser från att det kan användas för skumma ändamål? Men det är antagligen inte poängen? Därför man startade det här. Ja, det finns väl en hel hög med argument för varför det här är ett intressant koncept. Först och främst så kan man tänka sig att ja, här finns det ett gäng hackers, teknologiskt intresserade, matematiskt kunniga, kryptologer. Och de tänker, det här skulle vi kunna göra. Och väldigt ofta börjar det där. Man kan göra det, då måste man ju prova att göra det. Mm. Så det är en slags teknikentusiasm som kanske ligger bakom någon slags tanke om internet som någon slags utopi, så som det lät för 15-20 år sedan. Det är den stora drivkraften, tror jag. En annan drivkraft bakom intresset i Bitcoin och såna här alternativa valutor som växer då, det är att man kanske, varför intresset för guld så stort har varit de sista 3-5 åren. Man tycker att den här politiken som förs, vissa tycker att den här politiken som förs i västvärlden, den måste ju bli inflationär någon gång. Det kanske är helt missriktat, men om farhågorna finns där så blir det intressant med andra sätt att lagra pengar helt enkelt. Guld, bitcoin, vad det nu må vara. Sen tycker jag en tredje sak som är en liten krydda man kan fundera på. Ska det verkligen vara så att ICA vet vad jag handlar? Att Visa vet vad jag handlar? NSA vet vad jag handlar? FRA vet vad jag handlar? Alltså de här avslöjandena i somras, folk kanske blir lite medvetna om det där och tycker, men ska vi inte handla lite med kontanten då eller bitcoins ändå? Och där knyter också an till en fjärde punkt som jag tycker är intressant. Det är ju det filosofiska rummet nästan. Men det handlar om, vi såg till exempel för ett par år sedan hur stora betalningsföretag som Mastercard, Visa och PayPal, de vägrade skicka igenom pengar till WikiLeaks. Det kanske vi alla tycker är bra att de inte skickar pengar till WikiLeaks, men det hade ingenting med lagen att göra. Så det finns ju då, hur ska jag skicka pengar till WikiLeaks om jag stödjer deras mål? Kanske jag gör, kanske jag inte gör. Men här har du stora betalningsbjässar som sätter av någon slags moraliska skäl säger stopp. Jan, hur ser ni på det här med virtuella valutor? Är det någonting som gör ert jobb värre eller lättare? Ja, både och. Alltså, det är så att man lämnar ändå någon slags spår i den digitala miljön, så att säga. Men kontanter är ju det minst spår vad man kan tänka sig nästan. Så att på det viset är det ingen större skillnad. Och det är ju så dessutom, man kan ju inte överföra kontanter genom en dator, utan du måste ju fortfarande gå någonstans, ett gränssnitt i verkligheten, ett växlingskontor. Eller om man nu har den betalningsförmedlingstjänsten där, till exempel. Och där kan vi ju se det. Sen när de väl har kommit dit, då kan vi ha vissa problem. Men å andra sidan, där finns det ju spår i datorer som vi egentligen inte kan hitta när det gäller kontanter. Så att, och sen har vi ju samverkan med andra myndigheter och så vidare. Så att, ja. Men jag tänker på, hur ser ni på det här att det har talats om att det är som att spekulera i luft eller att någon typ av pyramidspel, att de som var inne först, så att säga, de som har tjänat pengar på det och att... Ja. Det är intressant, fast det är nästan en nationalekonomisk fråga på ett sätt. Men det skulle kunna vara ett brott naturligtvis. Men det är klart att om det är så, men det är inte riktigt vårt bord faktiskt. Men Martin, kan det här verkligen bli ett alternativ? Till vad? Man ska ha med sig det. Att det penningsystem vi har i hela västvärlden och hela världen just nu, det har vi byggt upp under hundratals år. Det är ingenting man liksom kastar undan på något sätt. Jag tycker liksom man ska respektera entusiasmen kring sådana alternativa betalningsformer. Man ska också ha med sig att
många myndigheter i många länder kommer ju tycka att det här kanske är lite problematiskt just när vi får stark penningtvättslagstiftning och så hittar någon hackers på ett sätt att komma förbi här. Det kanske inte man tycker är optimalt. Så det finns ju, regleringen kan ju lätt sätta stopp för den här spirande entusiasmen och optimismen kring olika projekt. En sak jag ville nämna lite apropå det här. Dels bitcoin är ju, det är ganska avancerat att sätta sig in i hur det funkar. Jag läste några artiklar om det. Det är väldigt spännande, så gör gärna det. Men det är konstruerat på ett sätt som för en keynesiansk nationalekonom är väldigt problematiskt till exempel. De som först hittar på projektet, de kan karva guld och sten i princip. Och de som kommer sist, de har mycket svårare att framställa de här penningpolitiska. Det blir ju pyramidaktigt. Ja, lite pyramidaktigt. Kanske inte pyramid, jag tror inte det är riktigt rätt liknande. Men det finns pyramidism i det i alla fall. Men att de som kommer först, de som hittar på det, de kan bli hur rika som helst. Om de får med andra på bollen. Och de som kommer sist kan ju inte framställa egna bitcoins. De måste köpa dem väldigt dyrt. Så det finns problem med det här. Men man jobbar också på, jag läste igår tror jag, om ett nytt projekt. Det jobbas ju på massa sådana olika valutor. Och bitcoin till exempel, det är ju inte anonymt. Man kan ju följa transaktioner mellan vem, hur, vad, när, hur och så vidare. Och det där jobbar man ju frenetiskt på att få bort. Så att det ska bli helt anonymt. Det är liksom idealet för vissa av dem som designar de här valutorna. Så jag kan tänka mig att det blir snårigare att stoppa det här framöver. Men om vi försöker avsluta det här med svarta marknaden. Är det ett problem som någonsin kommer lösas? Vad tror du? Nej, inte helt fullt. En ständig fråga. Inte fullständigt. Tror du att vi någon gång hamnar i ett läge där vi inte längre har kontanter? Jag har svårt att tro det, men det är tänkbart. Vad tror du, Karolina? Nej, jag tror inte heller det. För vi har ju fortfarande en grupp, eller vi har ju en del grupper, både väldigt unga personer och äldre och som behöver kontanter, så att säga, eller som fortfarande använder sig av kontanter. Handeln användes men Martin, ju... Martin, tycker jag är inne på en intressant fråga här. Kontanter är ju anonymt. Jag menar, har inte jag som medborgare rätt att gå och köpa en flaska whisky utan att det ska kunna spåras? Jo, inte det en mänsklig... men du kan ju fortfarande ta ut kontanter. Ja. Alltså du, idag kan du ju ta ut, det är ju lite olika då från bank till bank. Men säg att du kan ta ut 15 000 på en vecka kontanter. Du kan stoppa in 10 000 i kontanter. Utan att egentligen få särskilt mycket frågor. Jag kan säga en till liten sak om det här. Man utmålar ofta svarta marknader som ett stort problem. Man måste bekämpa det på olika sätt. Och man kan titta på det nationalekonomiskt. Sänker man skatterna så minskar ofta de svarta marknaderna. Har man dåliga ekonomiska tider så växer de svarta marknaderna och så här. Så ett sätt att få mindre svarta marknader är att sänka skattenivån generellt sett. Och som nationalekonom, om man går tillbaka till det, man fick lära sig allra först i makro eller samhällsekonomi och så här. Det handlar egentligen om att man vill egentligen att där det finns en vilja att köpa någonting och där det finns en vilja att sälja någonting, ju fler transaktioner som sker desto bättre. Mm. Det är liksom grundpelaren i nationalekonomi ibland. Så lite svart marknad kanske är bra ändå. Det kan man ha med sig. Men varför svart marknad knutet till bitcoin? Man ser vad som är problematiskt för personer som skulle, om man nu går förbi det här, att man så här, växlar pengarna någonstans och då syns det och så får man bitcoin. Sen när man väl ska sälja bitcoin, även om i dagsläget är det med typ 860 US dollar per en bitcoin. Mm. Men om man har jättemånga sådana, vem ska man sälja det till? Vem kommer betala här just då? Så de är inte tillgängliga. Man kan inte gå och köpa någonting och det vill ju de här personerna. Har vi ju sett de här personerna som tvättar pengar, som begår ekobrott till exempel. De omsätter ju det. Det är ju otroligt svårt att omsätta de här pengarna. Det finns ju de här 2000 platserna eller något sånt där, men det är ju inget av substans. Nej, så att säga. Nej, man vill inte så köpa en kaffe. Nej, eller så, exakt. Nu ska man ju följa det här väldigt noga och titta på det, men det jag har läst senaste veckorna att det har skett någon bostadstransaktion till bitcoin. Inte i Sverige då, men jag tror det var i USA eller Storbritannien. Alternativt så bara ryktades om att det hade skett, men det rör sig lite på sig. Jag läste det också i tidningen att det var någon svensk kille som hade någon slags växlingscentral som nu har försvunnit och folk har satt in pengar och ingen vet någonting. Så är det ju med alla sådana här, man kan kalla det bubbla på olika sätt. När det blir iver kring någonting, det blir ju alltid fiffel också. Alltid en sån här varningssignal på något sätt. Och inte reglerat och drömmen om det här att komma bort från politiker och centralbanker och så lever. Okay. Det är riskfyllt. Tack så mycket för att ni kom hit och tack ska ni ha för att ni tittade.